Tror du att du kan lita på din hjärna? Då ska du få tänka om nu. För vi uppfattar faktiskt inte alls allt det vi tror oss uppfatta. Tvärtom så lurar hjärnan oss och vi missar information hela tiden. Och det här kallas för förändringsblindhet. Och det ordet får du gärna börja jobba kring, Henrik. Ja, jag har märkt det, för det är ju ingen som har hört det tidigare. Nej. Och jag börjar fundera på om jag har hittat på det själv. För det är ingen som har hört det. Så jag tänker claima det ordet nu, om inte annat. Gör det. Men så här är det, och det kan låta lite konstigt att vi ska prata om det här idag. Men det finns en anledning, och den anledningen handlar om förutfattade meningar. Men jag kommer till det. För först måste vi nämligen börja med hur vi ser saker och ting. Därför att när du tittar på mig nu, Peter, eller när vi ser världen här runt omkring, då tittar vi inte på alla punkter överallt. Det skulle bli jättemycket information att ta in. Så vi väljer ut några stycken och sen målar liksom vår hjärna i det den anser. Det här är nog däremellan. Vi har ju blinda fläcken i ögat. Det finns ett område i ögat där vi inte ser. Men det är ändå en bild där. Vi har inte ett hål i synfältet. Och det är för att vår hjärna tar det den ser runt omkring den här fläcken och så fyller den i, ja men det är nog samma där också. Så målar den i den. Så väldigt mycket av det vi ser är vår hjärnas konstruktion och förståelse av världen snarare än hur den faktiskt ser ut. Och problemet är att vår hjärna vill också vara väldigt ekonomisk, den vill spara energi. Vilket innebär att den vill inte anstränga sig i onödan. Så att om den har bestämt för att ungefär så här är världen, då kommer den förutsätta det även nästa gång. Även om det inte är riktigt sant. Och det gör att vi kan börja missa saker när det inte riktigt är på samma sätt. Och då kan det här kan ju låta, men jaha, det där låter ju lite roligt men kanske inte så viktigt. Men det är det här som är förändringsblindhet. Vi ser inte förändringar i vår tillvaro. Vår hjärna jobbar med förutfattade meningar. Och det här sker inte på en liten skala. Vi gjorde ett litet experiment som jag tänkte jag ska visa er. Och för att ni ska förstå vad det vi ser nu, för vi ser nämligen allt på en gång. Men jag skickade ut en skådespelare på stan som fick stanna en främmande människa och fråga om vägen. Under det här samtalet så kommer det två otrevliga byggarbetare trängas emellan med en masonitskiva. Under tiden, och sen är de förbi. Men under tiden det sker så har nu den här skådespelaren bytts ut mot en annan person. För vi vill se om den här människan vill stanna på stan, om de kommer märka att vi byter person. Och hur lika kan det vara, hur olika. Så vi testade med lite olika konstellationer där. Så vi kan titta lite kort bara på om någon överhuvudtaget upptäckte vad som hände då. Ja. Är jag här eller är jag... Men förlåt. Ja, var är det någonstans? Här kan vi titta lite här neråt. Först och främst, var är vi någonstans? Nu är vi vid Östermalmstorg. Där är vi. Ja. Nu ska vi se. Ja, okej. Ja, men jättebra. Var pekar det? Östermalmstorg. Har vi åt rätt? Vad heter det? Har jag kartan åt rätt håll för det första? Nu ska vi se. Då ska vi se. Det där... Rådmansgatan. Ja, var har vi någonstans? Och vad som händer här är ju att de här personerna, alltså rent bokstavligt talat inte ser bytet. För hjärnan har bestämt sig så här ser det ut och då är det så det kommer vara. Fråga direkt från Peter. Ja, men det känns som att de inte riktigt är där utan att de är liksom på väg någon annanstans. Faktum är att var de är i kartan. Eller hur? Som missar. För enda sättet att spräcka det här, vilket vi kommer till sen, det är att ge det uppmärksamhet. Det vill säga om vi började se det med ögonen. Ja. Men först vill jag veta, men hur långt kan vi ta det här liksom? För ni såg ju de här killarna, de är ungefär samma längd med olika hårfärg. Tjejerna skilde det ganska mycket längd på ålder. Så vi provade experimentera med lite olika variabler och sen tänkte jag att vi byter kön då. För jag ville ha någonting där jag visste att här ser vi vad som händer i alla fall. Man kan alltid ta det på könet. Ja, alltid där. Och där blev det mycket riktigt som jag hade tänkt. Men vi fick en liten överraskning ändå. Så vi kan titta på det också, bara för säkerhets skull. Så här kommer könsbytet. Östermalmstorg. Där. Aha, här. Och vet du hur man skulle kunna gå till Gärdet? Gick du inte på det? Det var ganska bra. Tack. Yeah. Do you know where we are? We're in Östermalm. We're right. Sorry. We are Navelgatan. We're right around here. Oh, thank you. I think. Wait a minute. No, we're right here because that's the church right there. Okay. Okay? Okay, thank you very You're much. welcome.
Men hon satte på sig glasögonen. Och varför tycker jag då att vi ska prata om det här, förutom att det är ett roligt fenomen? Jo, för min poäng är egentligen bara den här, att vår hjärna gillar att bestämma sig för så här är det och sen köra på det. Så vi har alltså en förprogrammering till att gå i slentrian, att använda förutfattade meningar, invanda mönster, för det sparar energi åt vår hjärna. Men vi lever ju i en värld som inte är sån att den är statisk. Det kanske var så en gång i tiden, men kartan skrivs om varje tisdag förmiddag, känns det som. Eller ja, nu syftar jag på mig själv, men i övrigt också. Och det kanske inte alltid är bra att man kommer in till jobbet, där är sura Bosse. Nej, men han kanske inte är sura Bosse idag. Men vår hjärna liksom trippar oss till att hela tiden gå in i de här mönstren. Så rent socialt tycker du att vi kommer kunna utvecklas mycket bättre om vi blir medvetna om den här förändringsblindheten? Exakt. Är det rätt? Det är precis så det är. Och också naturligtvis geografiskt, så ifall någon bygger om en väg, men det ser vi. För konststycket är ju, som vi märkte när vi började ta kontakt med folk, att när vi blir medvetna om, när vi sätter fokus, då försvinner det här. För då måste hjärnan ta in informationen igen. Så att jag skulle väl vilja... Men det här är ingenting vi kan träna bort. Det är så här. Vår hjärna gillar förutfattade meningar. Den gillar att bestämma, så här är det, nu ändrar vi inte på det. Och det kan vara väl bra att veta om det. För att hela tiden ställa sig frågan, men är det så? Eller hur är det egentligen? Vad är det för dag idag? Hur mår Bosse? Så hur menar du att vi ska jobba kring det här då? Ja, alltså det första är ju att förstå det, att det är så här. Vi går i slentrian, det går inte att komma ifrån. Vi hittar på grejer, och det kan ju också vara intressant att förstå att den värld vi ser är ju en värld vi har hittat på. Det är inte hur det faktiskt är. Men att vara medveten om det och därför också ställa sig frågan hela tiden, det vill säga ge det uppmärksamhet. Vad är världen idag? I en kontext som är relevant. Det kan ju vara vilka flaggor har de hängt ut utanför varuhuset till just den sociala miljön. Är det verkligen idag så som jag alltid förutsätter att det är? Eller är det på ett annat sätt? Men det är klart man måste kunna träna sig på att upptäcka och vara vaksam på detaljer. Absolut, absolut. Och det handlar ju om som sagt, förståelsen och också viljan att vilja se det igen. Och där kommer vi vara lite motverkade, för vår hjärna tycker det är lite jobbigt. Så då kan det vara bra att förstå det. Att vi liksom, det är inte vårt fel om vi hamnar i de där facken eller börjar använda oss av förutfattade meningar. Vi är programmerade till att göra det. Så till den grad att vi inte alltid ens ser om personen vi pratar med byter kön. Om inte det är det relevanta för oss just då. Vad tänker du på nu? Ja, men jag tänker att jag blir lite deppig över att liksom få höra av dig som ju har läst på och kan det här ämnet att vi är sådana på något sätt. Och att det känns som det krävs en del arbete för att förändra sig. Ja, om men man så tänker är det. till själv på vad man gör och hur man gör och de förväntningar man har. Ja. Men nu kan jag inte hålla mig längre. Alla är faktiskt inte så. Jag är knäpp, jag är lite störd. Jag tänker nu på att det står 2 röda skålar bakom ditt vänster öga. Eller när jag ser en film så tänker jag på att nu är klockan 24 och alla de här små detaljerna. Vad gör det mig till? Ett psycho eller är det okej då? Jag skulle säga att du är som jag. Nej. Och sen om det är ett psycho, det vet jag inte. Men en väldigt observant person, och det är precis det där. Jag tycker om det. Ja. Att notera allting, den där granen lutar lite. Därför det kan ju också vara så att det är relevant information för dig som man annars missar. Om man inte, och det har vi varit inne på förut också tidigare veckor, om jag ser den där lutande granen och så noterar jag fast jag behöver inte bry mig om den. Men är det en egenskap eller har vi övat upp det? Vilket av det? Detaljseendet? Ja, just det. Ja, detaljseendet är någonting som vi övar på. Det är det. Det måste komma med en medvetenhet. Förändringsblindheten, den har vi i oss som överlevande biologiska organismer bara. För att så är det, vi är ju inte gjorda för att gå omkring och liksom bära på värderingar och så vidare. Vi är gjorda för att överleva och reproducera oss. Och alla de här mekanismerna, det är det de... Att inte anstränga hjärnan för mycket handlar om att spara energi. Det vill säga energi som kan gå till annat. Du överlever bättre när det är kallt ute. Så. Men då har jag en fråga. Varför är hjärnan så lat? Den är ju fantastisk. Vi använder ju, vad är det, liksom en pyttedel av hjärnan. Men det jag är inne på. Dels att den har så otroligt mycket grejer den måste göra. Så den väljer sitt fokus. Och ju mer energi hjärnan kan spara, då har den ju fortfarande någonting den kan använda till en annan process. Eller som kroppen i övrigt, eftersom hjärnan sitter ihop med kroppen, kan använda. Om det är kallt ute, ja, men då måste vi ta hand om det till exempel. Så att det handlar snarare om väldigt, väldigt smart energifördelning, resursfördelning. Men det blir ju att vi tycker hjärnan är lat, för den gör inte allt vi skulle vilja på en gång. Så vi skulle inte överleva länge i vildmarken, för vi har slösat all vår hjärnkapacitet på annat. Men då är det ju tur att det finns internet, för då kan man beställa en helikopter. I tapeter. Ja, I tapeter. Jag tänker lite vidare här när vi har det här nu och vi ska prata med Dr. Mikael senare om trötthet, vilket jag misstänker har en del med hjärnan att göra.
Tips till oss inför julen så att vi ska komma upp i vår trötthet och kanske bli av med vår julstress. Vad kan man göra för korta små övningar? När det handlar om tröttheten, då är det väl säkert det Mikael kommer komma in på också, men det handlar ju så mycket om att reglera nivåer i kroppen när vi får inte ljuset, vi får dåligt med D-vitamin och sådär. Men julstressen tycker jag är intressant. Ja. Därför att min spaning är att den nog inte finns. Jag har frågat jättemycket folk om de är julstressade. Det är väldigt få som är det. De som är det, de är det för att men de har en prioritering. De vet vad de ska göra, de kan hantera det. Jag tänker lite att varför vi tror att vi blir julstressade, det är för att vi jagar den där kommersiella julen som inte finns, där vi ser reklam på tv. Lite som när vi jagar en relation och tror att det ska bli som Hugh Grant. Men julstressen säljs ju också till oss. Titta, varenda reklamfilm har det som budskap. Du kommer misslyckas med julen, vi kan sälja lösningen till dig. Så jag tror att julstressen är lika mycket ett påfund som den där ultimata julen som vi matas med. Skönt att vi landar i att julstressen är en myt, tycker jag. Ja, vi är förändringsblinda. De lurar oss varje år. Vi måste lära oss att äga ämnet.